Ja, hej och välkomna till ännu ett avsnitt utav Vabbskott bygger farm med två stycken kamrater, nämligen Rickard och Mikael. Rickard får hjälp av farmsavanten. Valpskott. Vi ska slippa kritik från underåriga. Precis. Så. Har du något till Soils grej? Nej, den ligger där uppe. Jag kan springa ett ärende dig till. Men jag förbereder lite jord här som inte ska tillas. Om vi ser. Och där har det just planterats. Vad är det där för något? Ja, det där är någon så här melonfarmsgrejs. Yes. Okej, Du kan ta bort den, ja. Det vi har ju från. Eller om vi gör så här. Jag tog med mig en massa frö. Vad är planen? Bara fastställa den där, eller så får väl den växa medan vi går ner ett varv. Yes. Precis. Ska du ha 20 kring så här, eller? Ja, det är väl bra. Eller nej, det är bara där, det är valpskott. Sen ska vi tilla hela nästa rad och göra vete. Ja, kanske det. Om vi tar och gör lite belysning så här i taket. Flytta på det jycke. Det är så här konstigt att det blir mörkare i hålet där man sätter facklan. Det var ju inte meningen att... Jaha, okej. Du har uppdaterat ljusbuggen, eller så. En black update från Frischman. Det var jättebra. Duktigt Så. gjort, Charlie. Ska vi ta bort den där? Så har vi en där. Här Friskman. Vart ska de sättas då? På den här, mitt. Nej, det är där valp står. Ja, den. Vad är den här då? Är det... Pumpa. Det är pumpa. Okej. Ska vi köra en hel rad med pumpa och en hel rad Den bakom med dig också, Frisk, men du missar en. Där, bra. Ja, men pumpan, den kan ju inte falla någonstans. Eller ja, du sätter varannan, okej, ja. Och så mellon på samma vis, eller? Ja. Vänta, sju har vi. Kanada gycken trampas Ta de här av valp. under. Ta dem. Nej, oj, vänta. Så tillar jag lite. Ja. Så. All Ja, right. den Nej, det kommer vi nästa skörd då. Ja, visst är det så. Kommer den där hunden nu trampa sönder allt där? Nej, han kommer sitta vackert där. Tillar de där också så att vi har... Sådär. Ska vi... Det är ingen idé att sätta melon där, eller? Jo, det kan vi lika gärna göra egentligen. Ja. Så där det växer, det växer det. Och här spelar det någon roll om det är tillat, eller? Nej, alltså här ska det inte... Nej, det kommer ju bli otillat ändå sen. Så fort det växer. Ja. Vet du vad? Vi ska göra en sak innan vi drar. Vad ska jag göra då? Jo, jag ska visa. Jag ska visa Johan en sak också. Jag ska visa våra tittare. Vart tog ni ägaren? Vi gick upp. Upp till hemmets lugna vrå. Hem till Men, gården. kom här nu. Böj ditt huvud. Och så läser du på den här skylten. Här vilar Juckers. Det gör jag ju visst inte. Titta, där är det ju. Han vilar väl där kanske lik förbaskat. Ja. Ja. Ja, han får väl vila där då. Det är det jag, men, jag släpper ut den. Men han sprang ju in här i din hundfarm. Han vill vara med sina vännerna. Ja. Kan hända. Flytta er också då. Vi tar och har en liten hundfarm här. Eller en hund. Ett hundstuteri förstås. Stuteri. Kan vi liksom breeda mellan raserna.
Nu har jag 64 bricks här. Hör du Valp, eftersom det är ditt avsnitt. Mm-hmm. Även det här alltså. Även detta. Ja, nej, det framförallt är detta. Ja. Framförallt så är det ju din serie. Och du slösar med diamantblock, eller iron? Ja! Här då. Ja. För jag tror se. Det var diamantblock. Här, men... Hör du, vänd dig nu, Bård. Nu du. Nu har du sett det här, Frickman? Ja då. Du som är inte... Jag kan ju köra från det här hållet då, så att... Mm. Du som inte hänger med i typ Minecraft-sketchen allt för mycket. Oj. Titta kuppen. Oj, oj, oj. I am your master. Du. Den är så ful. Frisman, slå den där. Nej. Jag har redan sett det där på YouTube. Alltså, du har det där YouTube du också förstås. Mm. Men typ man skulle ha haft en testificus eller någonting här. För att den här kan ju bara vandra iväg och lägga sig i lava någonstans nu. Känns det gör ingenting, men han kan inte ramla och slå sig. Nej, men han är ju på väg till... Han ska ju gå och trampa sönder vår farm borta. Nej, det är för lågt i tak här. Eller? Mm. Kom hit, var står du där då? Han ser ju lite sliten nu. Trodde att du är så stödde bara för att... Var står jag? Ja, där. Jag puttar ner den här. Kanske. Kan vi göra någonting? Hej kompis. Det känns som hey. Han är av samma släkte som de där NPC-erna. Vi gör en sån här ribba så han inte kan gå förbi här förstås. Kom igen då, flytta på dig. Så där ska vi... Kan man hoppa upp och ställa sig på den kanske? Ja, det kan man nog göra. Ska nog vara lite försiktig. Där är det för lågt också. Så vi gör så där. Då kan han inte hoppa upp den vägen heller. Vi måste blockera alla tänkbara utvägar han kan ta. Mm. Kan han gå här på något sätt? Ja, det kan han ju. Kan gå upp hem till vida världen. Och här skulle vi behöva en ribba typ. Jag bara lägger en sporadiskt rakt. Jag har en ribba, du kan... Nej. Och jag tänkte säga att man ska upp den här kistan. Hur hade du tänkt att han skulle kunna ladda upp det här avsnittet? Vart tog han vägen nu då? Har han gått ner i alla fall? Nej, här är han. Tja! Men... Ja, det känns som att du har gjort en till ribba här. Eller någon har gjort en till ribba i trä. Jag gjorde trä först. Gjorde du det först? Ja. Innan jag hade gjort min kobbel. Ja. Så kommentera gärna och skriv okay. Att vad har skett. Alla har väl kunnat ta sig upp. Nej, här går det inte för. Värst vad du är inne på sånt där. Nu får ja, du... Det var för rakt, men du körde. Så. Nej, här går det inte förrän. Nu kan vi ju kanske ta och snygga till det lite också. Nej, det har vi inte tid med. Hej kompis, växer det mossa på dig? Ja, det gör det. Och små lillys, eller vad heter de? Åh, han är våran vän. Han vill hoppa på kistorna. Ja, jo, vad ja. Han ser lite sorgsen ut. Ja. Han har ju en äkta gonsosnok som alla testificus har. Testificus? Ja, heter de inte så. De är NPC-erna. Jag vet inte. Alla kan inte äta samma. Jo, det var väl den som var problemet. Vet de ju inte vem som är... Och de kan få barn nu också, det har vi inte tittat på. Nej, jag har inte hittat en enda säsong i vår... Nej, du kanske inte har det på. Jo, det har jag. Var det här snyggt, eller? Den där kobbelrännan där. Det var ju helt extremt random. Jätteful. Men ja, du hade ju blockerat där borta. Så om vi gör en blockad... Men alltså... Ja, nu försöker jag... Kan det inte gå... Där. Men... Jaha, okej. Okay. Men för jag tänkte annars... Okej, okay. Vi kör så här.
sätter den så där så stänger vi igen så kan inte. Här kan vi ju stänga eller öppna sin kista. Det är bra. Nej. Så där ja, men då har vi en liten hage åt den här då. Mm. Det är jättebra förstås. Där stället fick gärna sig en ny invånare. Ja, det också. Ja, nej, ska vi gräva ner oss och gå tillsammans eller vad var det sagt? Ja, vi skulle hämta diamant. Oj, jag hade ju massa golden gjort kvar. Sitt vart börjar vi då? Bara helt sporadiskt någonstans. Ja, vi börjar här borta. Häng med. Jag gör så gott jag kan. Jag häller upp golden gjort. Ja, just det. Din öl. Din lager. Vi... Här var det mörkt. Vänta. Ja, mitt anlager in das... ja, någonting. Du, jag har massa ont i mitt inventarium. Vänta ett tag. Vänta ett slag. Eller hitta ett ställe. Nej, men jag hänger med och tömmer mitt inventarie också. För att det... Ont inventarie bor vara lite... ja, här är ju den här oreda kobbelkistan. Ja, jag flyttar över allt kobbel tror jag dit. Ja, jag ska försöka. Så det skulle ju vara. Strukturera upp det lite grann så att allt kobbel ligger där. Åh, fan vad mycket trä vi har. Mm. Jag tycker det är lite synd om den där killen som bara får vanka omkring här. Ja. Ja, visst är det så, visst är det så. Det är hans lott i livet. Ja, så att säga. Ja, men han förstår inte bättre, det är ju där. Så han det är, han är mentalt 10-åring, va? En syborgare. Ja. En syborgare, ja, precis. Hur var det? Gick de sönder i vatten, eller hur var det? Det är ju, han rostar väl? Ja, eller alltså, han kan ju drunkna. Alltså. Jaha. Det är ju den effekten du har sett på Yogscast. Nej, jag har inte tittat. Jag läste bara. Men det kanske finns där. Jag har massa guldman och vi har... vad var det Fristmans, Fristmans furnaces. Smält ugnar. Kan du använda? De är lediga. Ja, ah, det är ju tegel i den där och den var det. Ja, men det är ju färdigkokt va? Ja, men jag vill inte besula mitt inventarium med tegel. Nej. Ska vi gå och lägga oss förresten? Går det? Jag vet inte, kan vi det? Det går. Kom och lägga, kom och lägga. Hijacka Friskmans, då blir han alldeles konstig. För han är så här, vet du det? Teabaggar lite. Kyrskallig. My pleasure only. Mm. Någon annan rolig diskussion vi kan ha? Mm. Baserat på din empiriska empiriska. Nej, nu ska vi inte slänga oss med sådana här fula ord som empiri och nej. Ja, låt oss höra. Mm. Ja, jag hade ju ingen förslag. Jag uppmuntrar. Nej, du det var en förfrågan egentligen så. Ja. Ja. Mm. Ja, du har fortfarande kvar plats 4 och 5 i din lista på saker i Minecraft som ska uppdateras. Ja, men jag kom på någonting här om dagen faktiskt. Vart är alla nu då? Vi går ner här. Helt sonika. Det är där vi går ner. Du måste ju ta lite initiativ. Är det någon som har facklor som kan vara ljussättare? Mm. Ja, facklor. Och så ska jag köra så här som ni brukar. Ja, jag kan vara ljussättare. Sen tar det typ en halvtimme innan någon ens reagerar och börjar sätta facklor. Så man sätter nu, den själv i alla fall. Här ska vi inte... Ja, vem var det som ville ner till Bedrock förresten? Vi var rätt på rätt bra nivå, tror jag. Det var inte jag. Men... Nu är vi på 15. Det är bra nivå. Är det? Men här har vi ett jävla rum som vi har. Ja, det är ju det här rummet. Va? Nej! Känner igen det här? Frågar du oss? Ja, jag frågar er. Vart är du? Men alltså, jag hänger inte med. Vart är du? Där är du. Alltså, det här är ju den jävla trappan. Det här är ju precis gamla. Säsong 4.
Skojar du med mig? Nej, kom. Vart är du då? Ja, men vad fan, följ efter Rickard. Ja, där, kom. Ja. Du fick fan trappan i säsong 4 ju. Nej, för helvete. Jag gjorde ju den som vi klev ner i förut. Ja, okej, fan. Alltså, jag var... Ja, det var ju skönt. Mm. Sen tar ni vägen nu då? Upp igen, hem. Ja, nej, men vi går ner här då igen. Sen utforskar vi... här, alltså. Där... Men nu ska vi se. Nu. Vi sätter kurs hit. Här. Nej, men varför dra iväg? Varför skulle vi inte bara leta diamonds eller? Jo. Varför? Då letar jag här borta, så letar ni där borta. Nej, men alltså varför kuta långt bort? För att Friskman är redan borta. Ja. Pick a place then. Nej, men ni eller ja, ni och ni, alltså. Du, här har vi en abandoned mine. Eller ja, det har vi haft hela tiden här. Alltså. Mm. Och det är helt stört omöjligt att ha att göra med den här valpskott. Ja. Jag hittade diamant. Vad hittar ni för något? Jag är ju lite för smart för mitt eget bästa. Va? Var det diamant vi skulle ha, eller? Ja, har du hittat det? Och jag hämtar det. Mm. Där skulle du passa på. Det var ju ditt ställe. Ja, det var väl jag som just valde den här riktningen, eller? Jag bara såg hur det var, tungan bara ramlade ut. Men då kan man ju lika gärna fortsätta på den här nivån, rakt in här. Ja, eller en upp. Gör så ni, så går jag och grinar i turn. Skulle vi vara samlad trupp, eller what the fuck? Nu står jag här som en diplomat som inte vågar ta en strid. Jaha. Varför får du det? Jag har ju byggt en bro här, Råd, er jävla... Dört bro. Invalid. Det var ju inte det snyggaste jag har sett. Du hittar hem sen, alltså, Valpovic. Ja. Ska vi ta varsin bredvid där? Har du börjat där? Är det offentligt, eller? Ja, ta en varsin bredvid då. Mm-hmm. Det var ju just typiskt. Nu är det otroligt mörkt. Folk kommer gnälla. Vi känner en fackla och folk blir glada. Tryck på gilla om ni gillar facklor. Tryck på gilla om ni tycker om att vi letar diamanter i ett halvt avsnitt. Ja. Det var inte ens ett halvt avsnitt. Det hade gått mer än 10 minuter faktiskt. Så min timer. Tryck gilla om ni tycker att han ska ha längre avsnitt. Oj. Det är en gratis gilla. Ja, precis. Men det där, alltså, folk, för att jag börjar fundera på, ska man göra kortare avsnitt? Men jag inne fan inte får med så mycket i ett avsnitt om jag kör kortare. Jag tycker 10 minuter, men försöka lägga upp varje dag. Det är bättre än 15 att lägga upp var tredje dag. Ja, det fanns någon logik i det, rent matematiskt. Men... Nej. Vi har hittat diamond! Låt oss göra 20 minuter och varannan dag då. Du bara dissa guldet, trodde jag. Nej, gjorde du inte. Jag hittar ju diamant. Vad hittar ni för någonting? Guld. Allt är inte guld som glimmar. Nej, det är ju diamant. Det kan vara. Ja, precis. Vi kan ju gå in i den här diskussionen om alla svanar är vita eller inte. Eller svarta. Eller svarta, ja, precis. Men ja, du kom just med en sån påstående att nej, skitsamma. Vad heter en neutrino på svenska? Heter det samma sak, eller? Nej, det heter neutrin. Neutrin? Nej, jag vet inte. Jag tror det. Ja, såg du det 60 Symbols-avsnittet där de stod vid bergen? Ja. Ganska intressant ju, hur någonting som ändå anses vara en partikel kan färdas genom liksom Mount Everest, bara för att ge en bättre bild kanske. Helt utan hinder, bara far rätt igenom. Ja. Som om det var luft liksom. Det är coolt. Det är häftigt. Det är mycket, mycket fräckt. Det är svindlande. Men såg inte du det där avsnittet de hade lagt upp? Jag tror det var igår eller någonting. När de byggde en partikelmaskin utav en kaffekokare. Nej! Eller en partikelgenerator. Accelerator. Nej, generator. Generator? Mhm.
Nanoteknologi, vet du. All right, coolt. Från rena energiknippen alltså. Ja, som ni kanske hör nu så är avsnittet börjar lida mot sitt slut. Ska vi kanske få till ett mindre awkward farväl den här gången. Ja, typ hej då. Hej då. Ja, hej då.